Alltså sätta i staven. Fram i drömmen, lyfta på innerskidan. Nästa. Alvar. Nästa. Nästa. Kapten Sara. Nästa. Vi börjar i grupp 3. I med staven, lyft fram arm. Nästa. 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 Savanna. Nästa. Kapten Max. Maximilian. Aj, kör. Nästa. Emil Strand. Nästa. Tindra. Nästa. Det är Iris. Och så Lukas. Kapten Lukas. Gångsorg, gången. Varsågod, varsågod. Stå upp, vinkla in i knät och väg sen. Snyggt. Nästa. Emil Strand. Nästa. Ida Hag. Nästa. Nästa. Varsågod, Elliot. Åk i mitten. Nästa. Iris. Nästa. Och så Lukas. Tänk på att knäna ska vinklas nu, Lukas, inte kroppen. Nena. Sara Kongsson börjar, kapten i laget. För grupp 3. Grupp 2. Det här har hon svart bälte på. Nästa. Varsågod. Divine.
Nästa. Alvar. Nästa. Ludde redo. Ja Ludde, kör vi. Noga nu då. Höften först på jobb. Vilket gäng! Hallå gänget, hur mår ni? Vem tror du vann idag? Vem tror du vinner? Bra! Formationsåkning. Vinkeltävling, ormen! Vinkla mycket!